Hej på er och välkomna till dagens vlogg. Klockan är kvart över åtta. Och det är den 21 augusti. Oj fan, idag så började jag tvåan, alltså andra ringskolan. Och ja, alltså jag är fan alltså ganska taggad ändå. Det börjar liksom nya i min klass och lite så här, alltså det händer mycket. Jag ska börja ha marknadsföring och jag älskar att vara elevambassadör och det kommer jag få börja vara nu. Eller egentligen inte nu, men typ så här. Ja, det kommer dra igång mer om någon månad. Jag har slut. Ja, det är fan fett kul. Så det är jag taggad på liksom. Det som är min taggad på är att gå upp tidigt. Och speciellt när man somnar klockan 3:30, då är det inte askul att gå upp klockan 7:50 liksom. Men det får ju, alltså jag låg där liksom från klockan typ 11 till 3:30 för att jag sova, men alltså vill jag visa allt eller och vet sova, men det gick ju verkligen inte. Så man är ju lite trött nu. Så nå. Alltså jag vaknade 7:50 i morse. Jag kan tänka mig att Nynäsgänget vid den tiden när jag satt på tåget, så att jag ska ändå vara glad att jag bor väldigt nära skolan och kan gå upp liksom en timme innan jag börjar, men ja. Jag började klockan 9 och vi ska, alltså jag har ju, jag vet inte, jag måste fan, alltså jag vet inte fan vad som har hänt med min hy, alltså jag har typ aldrig varit så här dålig. Jag tror att jag hade måttat brunt om sol i ansiktet 2 gånger den här veckan. Okej, i alla fall, jag började då andra ring idag, klockan 9 börjar vi, då ska vi ha coachtid, alltså när man typ snackar med lärarna. Alltså jag måste flytta på det för att jag måste ha en spegel där jag är lite stressad av att inte kunna ha den. Och sen så var lektionen klockan 10. Jag kommer inte titta ihåg mitt schema. Man kan inte se det från mobilen. Jag pallar inte datorn. Så att jag vet inte riktigt vad jag har för lektioner. Men från klockan 10 ut till sen ska det vara. Men så får vi se vad som händer sen. Men ja. Som sagt. Alltså lite taggad för att så här, träffa klassen igen. Nu ska jag börja typ 3 nya i min klass. Och sådär. Men annars så hade jag gärna sommarlovtag till. Jag gjorde ju en sån här video även förra året. Jag började i första ring. Och då kan jag länka den där uppe i hörnet. Känns bara som att alla verkligen har hypat 2:an i det svåraste året. Och då blir man ju inte jättetaggad på att gå det. Men det sa de om 8:an också. Jag tycker fan inte 8:an var svår. Så att äsch, det här klarar vi. Okej, jag har egentligen jättebråttom. Men jag har ju dagens outfit. Men det känns lite så här. Lite skumt typ. Jag känner liksom att det är lite så här. En fin kjol som bara vardagliga skor. Vi får se om ett smink ska vi inte ens prata om oss. Det är katastrof. Oh, skulle jag inte haft ful, alltså dålig hy idag. Skulle jag gått osminkt. Jag bara det här. Inte bra. Alltså jag vet inte vad jag är. Mina ögonbryn blir verkligen inte bra nu på senaste tiden. Alltså det är riktigt jobbigt. Men nu ber vi oss mot andra ring och EKE16. Gud vad immigt det är, det är typ så höst redan för att det är så jävla pilbågar, inga krokodiltårar. Men dricka hemliga shots för dig när vi skålar. Och jag blir av drinken därför som jag bryr mig inte. Fuck it, vem lurar jag? För det där betyder inget. Det är bara tomma ord. Jag borde spy i hinken och vakna upp imorgon med en annan syn och vinkel. Jag hoppas att vi ses igen efter en chili vinter. Okej, nu är vi här i skolan, vi har coachtid och något sorgligt ska hända. För det berättar jag skolan. Ja, det är ju så, nu är det här jag igen, Frida. Jag ska flytta till Spanien i 1 år. Så nu har jag sagt hej då till mina små vänner här. Nu ska jag rensa mitt skåp också. Så yes, jag är moving. Jag ska hämta min mobil, men jag hade den i väskan igår. Ja, jag har berättat nu. Vart har ni lektion förresten? SO44. Okej, men hälsa hej då till mig, från mig. Ja, men hur ska du ge med din lägenhet som du har? Den här katten ska vara lilla. Ja, men Kate, alltså vi kom på att vi skulle vi sålde den. Gud vad lite jag vloggar. Klockan är 13:42 och jag har slutat. Det är klockan 14:20 eller något. Men hon har släppt oss alltså tidigt för att en ny lärare. Hon måste jävla chill. Nu ska man 10 minuter för sent, sen släppte han också efter 20 minuter. Så att väldigt
trevligt. Nu så, jag vet inte, jag tog bort en klocka iväg och lämna in bit på lagning. Jag tror jag ska göra det, men det känns jobbigt att lämna bort. Jag vill liksom hålla på med mobilen ikväll, men jag tror inte jag ska gå dit och lämna in det på lagning. Ja, vi får se. Första dagen skolan avklarade jag det, men jag vloggade mycket mindre än vad jag hade förväntat mig att göra. Men vi träffade klassen, pratade med dem, så att det blir inte så mycket vlogg tyvärr. Sorry for that. Men ja, tre nya i klassen, det var kul. Alltså vi fick två läxor. Jag hade två lektioner och vi fick två läxor. Alltså snälla, jag orkar. Snacka om mjukstart. Dock skulle de bara läsa lite här, några sidor. På första procent svenska skulle de bara läsa någon text om land eller rejt. Och då upp såhär två A4. Och sen på marknadsföringen skulle man läsa igenom ett gammalt kapitel som vi hade läst på ekonomin. För att se vad man kände igen typ. Så det var såhär ganska lugnt. Då kan man typ kolla sammanfattningen. Men alltså ändå liksom. Vad fan. Ja. Nu sätter jag på lite musik. Alltså jag har lyssnat på Flickvän av Tjuvjakt. Alltså deras låt. Det är inte ens. Alltså det är från deras senaste album. Hela tiden. Det är så jävla nice bara. Jag hade den. Det är den jag har i den här vloggen. Den är alltså sån här liksom. Mina hörlurar får fan borta så kan man ta den igen. Det blev en liten spontan tröja på Gina. Som bara behöver lite t-shirt. Det här var så här lite längre t-shirt med ett hål på ryggen. Jag vet det. Asbra. Nu ska jag gå bort dit och lämna in lite lagning. Så är det precis i mobilen på lagning. Alltså det är liksom tredje gången jag är där nu på mindre en vecka. Så det är inte asnice. Om jag ska veta det så förstår jag inte riktigt vad han säger. Han bara, om det är fel på LCD. Jag fattar inte. Vad är LCD? Ja, men han ska i alla fall göra fel saker på mobilen. Och se om det är fel. Det som har hänt på mobilen, det har jag inte sagt det ens. Men alltså typ såhär, när jag håller på med den så bara stängs skärmen av sig från ingenstans. Eller jag sa det, jag vet faktiskt inte. Men såhär, var 50 minuter så slått på skärmen. Då var man tvungen att trycka på hemknappen, stänga av knappen där uppe. Hemknappen där uppe, du vet, precis när man stänger av mobilen. Tre gånger var och sen startar den till igen. Och det hände var 50 minuter. Lite jobbigt liksom, ganska krångligt. Oj nej, kolla vad kul, jag mötte Sander. Kom här, ett paket från personen Almanacka. Och ett från Kokopanda. Det är så att jag och Filip ska göra en video med personlig almanacka. Så det här är för hem. Men det här får jag inte öppna förrän jag ska spela en video. Vi ska göra antingen idag då, vi får se. Eller imorgon, beror lite på. Jag snappar Filip efter det här klippet. Och sen köpte jag den här tröjan, kan jag också visa. Den här köpte jag på Gina, jag sa ju det i förklippet. Men vi får se hur den ser ut. Här framme är bara en vanlig t-shirt, lite längre ärmar. Och sen är det samma material som jag har idag. Så här lite så här. Fan, förklarar man det här. Ser ni? Så tunt, stretchigt typ. Och sen i bak så har den ett litet hål. Nu är 29 spänn, alltså perfekt. Jag brukar ju ha en massa så här färgglada byxor. Och då är det bra att ha lite svart t-shirt till det. Jag har beställt hem en highlighter från Makeup Revolution. Vivid Baked Highlighter. Så snyggt. Golden Lights i färgen. Och sen har jag beställt hem två paket. Här. Jag hoppas att jag har beställt rätt. Jag har en sån här innan. Det här är original medium shade. Jag hoppas att det här är rätt. Det borde vara. Min förra tog nämligen pyslet. Jag beställde en förra. Dock så tror jag. Alltså för att nu har jag sjukt dålig hy. Och jag tror att det beror på att jag hade den där ansiktet. Jag har haft det förut. Men ja, den här gången jag fattade det min hy. Det var inte avkul. Det var det ingen mer så. Men ja. Alltså jag funderar på att mejla till Panda och fråga om han vill göra sponsor och köpa mig. Alltså för att jag, alltså jag handlar från honom jämt. Alltså det är verkligen bästa sidan. Och det säger jag bara för att jag, alltså helt generellt. Alltså om ni ska köpa någon smink eller produkt, alltså någon skönhetsgrej, parfym, alltså vad som helst. Ni kan liksom vara till er eller som en present. Alltså vad den kan vara. Gå in där igen, du köper butik. För att alltså, det är typ halva priset där jämfört med butik. Det är gratis frakt och det går jättefort. Alltså verkligen, alltså från mig till, från en shoppare till en annan. Gör du? Alltså, det är nice verkligen. Åh, hej! Emilia började en ny skola. Dock vi började där i onsdags, men hur känns det? Känns det perfekt. Gud, säger det mer än så. Vad vill du att jag ska säga? Kompisar? Ja, vi har liksom ett tjejing. Vi har en sån här snapgrupp, alla tjejerna i vår klass då. Liksom vår squad då. Så har vi liksom en snapgrupp som liksom bara, vad ska vi ha på oss idag? Och sådär. Och så planerar alla att vi ska liksom ha randig tröja och så skulle ha svarta jeans. Vi har liksom svarta jeans, men jag har bytt lite shorts för det blir så varmt. Så liksom alla planerar det. Gud, det är verkligen gott. Ja, och sen
det är kul. Och sen åt jag tortellini till mat idag. Ja, va? Mm. Nice. Det hade nog aldrig fått till skolan. Alltså mitt mål idag är inte så att till skolan. För jag såg klockan 3:30 igår. Det blev ju verkligen såhär, kan jag somna ikväll? Men jag vet inte, det känns så lockande. Alltså, jag är så trött. Så, jag var så filig. Jag planerade att vi skulle göra sådär. Men gud, det jäkas jättemycket. Eller alltså, vi skulle ses antingen idag eller imorgon. För att antingen idag eller imorgon skulle vår paket komma. Vi skulle göra så här en samarbetsvideo med paketet. Så visst där skulle komma. Men det kommer idag. Så vi båda snäffar varandra och tar på samtidigt en bild på paketet. Och bara, för det här är Philips första sponsorship-video. Och min andra, det är ju väldigt stort liksom. Hallå! Alltså jag är så bara taggad på att öppna paketen. Herregud, gud vad du fixar tror jag. Vi har en sponsrat video som man måste gå av med. Det var din första dag i skolan. Jag vet inte, det är så blandade känslor typ. Jag höll på att komma för sent, jag kom 09:59, vi började klockan 10. För jag gick upp i fel uppgång mot tunnelbanan. Ja, det var ju väldigt, väldigt, väldigt stel. Känner du igen honom? Nej. Eller jo, en. Jag tror att han spelar handboll, men jag vet inte vilket lag. Men en på hela skolan? Ja, det är bara två klasser. Va? Ja. Men gud, vad tråkigt. Alltså, det är bara ett år. Jag vet, men bra. Är ni 60 elever? Typ. Men gud. Hashtag boring. Ni har det kan vara vi nolla ettorna nästa år? Ja, det kommer vara tråkigt i insparken. Ja, jag vet. Vi kommer med andra skolor. Jaha. Åh, galenskaper. Kan du inte fråga min dag var? Hallå, hallå. Michelle! Vad är lagvaring? Jag fick två läxor på halva veckan. Va? Två läxor? Nej, det kan jag inte alls. Ja, just det. Det kan jag inte. Nu ska vi spela en video. Och det kommer upp nästa vecka. Nej, det ska upp imorgon. Va? Den ska ju också få till möjligt. Nej, man kommer med den här vloggen. Eller? Men jag har också en massa videos att lägga upp, men jag måste... Men vadå? Jag den här måste prioritera. Ja, men nästa vecka, nästa tisdag. De får ju slutet av augusti. Det är nästa vecka. Nästa vecka? Ska vi vänta till nästa vecka? Du kan redigera den idag, men inte lägga upp den. Redigera. Vill du ha mitt schema, eller? Idag kommer min crazy video upp, imorgon är den här vloggen upp, på onsdag kommer min birthday haul upp, på torsdag kommer onsdags vlogg upp, på fredag är det galet. Okay. Så det är det här vloggar. Okay, och skriva på plats den här videon. Okej, okay, men nu måste vi... Hejdå. Kan vi gå och gå lite? Ska du ta hissen? Men det är ju en sissa. Klockan är 4:45 och jag och Filip har blivit skilt åt. Alltså det är så varmt att jag är verkligen helt sjuk. Jag skulle bara köra hem. Jag såg att de hade en sportoutfit där butiken ska upphöra. Så får jag gå och kolla om de har, alltså vad de har för något. Om de har, för jag behöver en cool träningströja typ, känner jag. Vi ska se om de har det. Varför inte liksom? Jag var inne där i typ 5 minuter, men jag är helt ärligt, jag ska besvika. Du får se här. Utförsäljning, det är inte så här. Sveriges billigaste sportaffär typ. Men vadå, det var helt vanliga priser, eller va? Det var liksom 80% rabatt och det var typ såhär lika billigt som på andra affärer, alltså. Jag vet inte. Men ja, jag hittade en kofta, den var lite konstig också, köpte inte den. Liksom... Annars hade den passat, alltså mycket bättre hade jag köpt den såklart. Men jag såg såhär att de vill liksom, alltså butiken ska upphöra. Och de vill få allt sålt. Men varför säljer de så dyrt? Alltså det var helt fullt i affären, den såg ut som en helt vanlig såhär. Väldigt dyrt affär, det är verkligen... Mycket som helst kvar, lite konstigt men, ja. Okej, okay, jag får se här. Kolla, där hon tjejen. Jag fick min soulmate. Röda byxor. Svart tröja. Svarta skor. Oh, vad har du gått i mitt liv? Hallå, hallå. Hej. Hej, Tasha. Oj, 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 oj. Hej, älskling. Hej. Hej. Tarsen har brutit tassen igen. Fis. Jag tycker så synd om honom. Han var ju i princip klar med... Han har brutit tassen 2 gånger. Han var i princip klar. Och så hade han liksom en... Han tagit ut honom. Och bredde hej eller skulle in. Nej, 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 hörru. Sitt ner. Sitt ner. Sitt, hörru. Så sa han, sitt. Sitt, bra, duktig.
De opererade in liksom en ställning här. Och det var han liksom klar med. Han skulle bara ha en liten skena som stöttade upp benet i någon vecka liksom. Och sen var han helt klar. Tarzan, hörru. Oj, hörru. Ja, men vad gör han? Tarzan. Lugn. Var det mitt fel? Ja, i alla fall. Så då var han i princip klar liksom. Men gud, vad gör han? Helt galen. Ja. Och då skulle man byta gips på honom och det blev lite fel typ. Och sen halkade han till. Och sen fick han liksom en ny fraktur i den gamla frakturen liksom. Så nu har han fått gips. Innan har han haft opererat in med ställningen. Men nu har han ett gips. Stackaren. Vet du hur länge han ska ha gipset? 8 veckor. 8 veckor? Mm-hmm. Shit, alltså vad händer? Älsklingen! Det är så synd om hon är att gips i 10 veckor när jag bytt armen, så jag förstår hur det känns. Jag har inte pär. Ja, det blir jättebra. Så klockan är 7:08 och jag har precis ett middag. Och vet ni, alltså jag har ju som mål att inte sova efter skolan. Och jag låg redigerade en video som jag la upp, för jag filmade en video då. Jag berättar lite om vad som har hänt. Alltså, jag typ lyckas slarva bort 570 spänn när vi ser en video, får ni kolla på min senaste video. Men i alla fall, det berättade jag om den videon. Och redigerade jag och lade upp den allt. Och det fick jag göra via min iPad, för jag brukar alltid redigera på min mobil annars. Men nu är min mobil på lagen, jag får inte ta tillbaka den. Jag tror jag skulle få tillbaka den idag, men liksom, de stänger om en timme. Jag vill ha tillbaka min mobil. Fan. Ja, i alla fall. Och när jag redigerade klart den videon, då var jag så himla trött och jag så här låg här och bara, ja, jag kan blunda lite tills det är middag, för det var middag bara om 20 minuter. Så då låg jag här och bara så chillade typ. Jag vet inte om jag somnade, jag kan ha somnat, men jag sov liksom inte såhär 2 timmar som jag brukar annars. Och det räknade inte som en nap, så att jag har liksom lyckats hålla mig fram tills nu utan att sova. Känns väldigt bra. Nu tänkte jag avsluta vloggen här, så ska jag börja redigera den direkt. Så jag går till datorn, laddar upp den och fixar lite där, så här lite kort, vet du, jag lägger upp små bitar upp i hörnet så. Det jag fixar och så. Så städar rummet antagligen inte, men så här fixar och bara ta det lugnt. Och sen vid 22 ska jag testa och sova. Får hoppas jag somnar i tid. Jag somnade alltså 3:30 igår. Om tur att börja 11 imorgon, alltså jag orkar inte, jag är så trött. Men ja. Hoppas om den här videon, så hörs vi imorgon i min födelsedagshall. Puss och kram, skumbara.